Hej tjejer! Hej! Vad gör ni? Vi hoppar mig. Oj, vilken fin klänning du har! Vilken fin klänning du har! Ja, du har en blå klänning. Och blå keps. Och en blå keps. Hej och välkomna till en ny video. Vilka kläder har jag på mig? Jag har på mig en vit t-shirt, ett par svarta byxor, ett par svarta skor. Jag har på mig nu. Jag har på mig. Men det är kallt. Jag måste ta på mig jackan. Jag måste ta på mig jackan. Det här är min jacka. Jag tar på mig jackan. Jag tar på mig jackan. Solen skiner. Jag måste ta på mig min keps. Min keps. Jag tar på mig kepsen. Vilka kläder har jag på mig just nu? Jag har en grå keps, en röd jacka, en vit t-shirt, ett par svarta byxor, ett par svarta skor. På mig. Jag har på mig. Det är varmt. Jag måste ta av mig kepsen och jackan. Jag tar av mig kepsen. Jag tar av mig jackan. Vad skönt. Så. Jag har på mig just nu. Vilka kläder har på mig? Jag tar på mig jackan. Jag tar av mig jackan. Ta på, tar av. Klä på. Jag klär på mig. Jag klär av mig. Då betyder det alla kläder. Jag klär på mig på morgonen till exempel. Jag tar på mig alla kläder. Jag klär på mig. Och jag klär av mig också alla kläder. När jag till exempel ska duscha. Jag klär av mig. Jag tar av mig alla kläder. Jag har på mig. Jag tar på mig. Jag tar av mig. Jag klär på mig. Jag klär av mig. Tack så mycket för att du har tittat. Vi ses i nästa film. Hej då!